Da dem Petromobil. A few moments later. We're going through the top. Vänta, V. Nej, just det, jag tog bort den. Den här har jag gjort. Woohoo! I can see you though. Fan, vad är det där ser? Nej! Och Stumstripe! Den kan flyga för en massiv raket på ryggen på den. Det här är så jävla guld. Great success. Det här är guld. Jag kan sätta ut den här många gånger jag vill. Svetsning, nej, vi skulle ha en raket här. Åh nej. Min. Wow. Det ser ut som Tomb Raider på något sätt. Nej, jag måste ha tillbaka den där Simon, var är du? Jag är i vatten. Bra, jag hittar den. Sväng upp mig i luften. Rappapparabarabara. Åh! Jag går till igen. Håll mig nere och sen så drar du uppåt asfort. Vad är den? What? Som typ det här. Det funkar ju, kolla. Ja, jag vet. Fast jag vet inte hur du gjorde det. That's the problem. Ja, men det är hjul. Använder du hjulen i motor utan att... Ah! Vad fan? I am the one who lost control. Soul is so.